jawohl! Ja, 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 setz, setz, setz! Tempo, Tempo, Tempo! Tempo, Sven! Leo Hintemann, mach, gib up das! Hey, hey, hey! Ja, wo geht die für die Richtung? Ah, da, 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 komm her! Oh, hey! Oh, hey! Oh, hey! Oh, hey, komm hier, hoch, komm hoch!
Vem för skallarna grabbar? Jag vill ha bort. Hej! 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 H
Vad ska du? Hej, hej, hej. Kom igen lite. Sätt dig. Jag är bakom mig. Jag är bakom dig. Ja, jag är där. Sätt dig. Jag ska fylla igen.
Hey! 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 H
Carlo Leo här. In i boxen! Bra, bra! Det är en
Det är kolon ska jag snabbt. Oskar, Oskar, Oskar. På fel, på fel. Trian, men leka, axel upp dig. Hoppas. Ja, flytta upp halva. Det har vi inte. Ja, tack, Leas. Där, Kylian. Höger, höger, stöd! Rätt, rätt, där ja! Upp till andra! Börja billigt!
Kom igjen, du har på fokus! Opp øvene! Prøv det! Kjenner vi! Nei, ja. Den vägen bra! Bra, Victor! Kom igen lite nu, killar, kom ner med laget! Kom ner lite, kom ner! Lugn och fin, Kasper, lugn och fin! Ni kan hålla den där en stund, andas lite! Nej, då kan vi också andas, killar! Ja! Försäktan! Bestämmer vi! Kom och fin, kom och fin! Bra! Bra! Ja! Tack.
Johan, Lukas! Martin, om man killar upp det här får du inte med! Ja, men det är dags att vakna nu, kom igen! Kom igen, Abo! Kör på nu! Kör nu, gubbar! Kör nu! Kör nu! Kör nu! Kör nu! Kör nu! Kör nu! Kör nu, Lukas! Kör nu! Kör nu, grabbar, jobba bara! Kör nu, grabbar! Ja, du går på bakom dig. Hej, vad menar du? Du måste gå med. Ja, perfekt.
Titta på Nej, det var det. Det var det.